Varmt välkomna till Svenska kyrkans monter och Se människan-scenen. Vår nästa programpunkt har rubriken Eventuellt uppsåt att döda ortens gangsters. Och här på scen välkomnar vi journalisten och författaren Jan Guillou som ska samtala med stiftsprost Ulf Sjögren. Varsågod. Tack. Jan, jag tänkte mig en ingress som den här, att i ljuset av Ukraina-kriget, Sveriges ansökan om NATO-medlemskap, den nya regeringens eller den nuvarande regeringens dagsform, så tar du likt gammaltestamentets profeter temperaturen på din samtid. Du varnar, du förmanar, i en viss mån tröstar du ibland, men du pekar också på alternativa vägar. Om du tittar in likt Jeremia, Amos och de andra som också var samhällsdebattörer, precis som du, hur skulle du beskriva världsläget? Som Jeremias. Med långa jeremiader. Ja, ja. Det är ett nytt världsläge. De enda som tjänar på det är thrillerförfattare. För att Ryssland är tillbaka i skurkrollen, vilket underlättar för deckarförfatteri av viss typ. Men det är den enda, och så jämförelsevis mycket lilla och obetydliga fördelen med det förändrade världsläget. Annars är det förstås förfärligt. Mm. Precis. Det här är ju andra delen i en serie som nu har kommit ut. Och som är, tajmingen är ju spot on. Det handlar om en organiserad brottslighet. Den här gången tar våra välkända karaktärer Carl Hamilton och Erik Ponti sig an bedrägerier. Mm. Och är en väldigt spännande intrig. Du, Hamilton, han har ju varit med ett tag. Hur har han förändrats? Är han bekväm i sin samtid? Nej, det är han ju inte. Han är just pensionerad. Han har fyllt 65. I år är han 66 år. Och sen har han haft ett höftproblem efter en misslyckad operation som han till nästa bok ska ha fixat så att han är i form igen. Så jag hade en gubbjäkel som haltade åt ena hållet med krycka, Hamilton, och en gubbjäkel som med käpp som haltade åt andra hållet, nämligen Erik Ponti, mig själv. Och det var en kul utgångspunkt. Så att, avsikten var att skriva komedi. Och skriva komedi utan regler. Att jag får göra precis vad jag vill. För att jag har skrivit så väldigt mycket obligatorium. Alltså skriver man historiska romaner så finns det ett antal regler som ska uppfyllas. Man kan inte flytta på världskrig och sånt där. Har man dessutom en serie så finns det ett persongalleri som man kan korta i ena ändan där vi dör och fylla på lite i andra ändan där det finns nya. Men annars är det obligatoriska övningar i väldigt hög grad som man inte kommer ifrån. Och sen när jag var klar med hela det här projektet och liksom faktiskt har gått i mål och inser att jag lever fortfarande. Och hur matar en författare duvor? I bildlig bemärkelse. Och det är väl att skriva, men jag får skriva vad jag vill. Jag får skämta med litterära genrer. Jag får driva med de där litteraturexperterna. Var det lite autofiktion ni ville se på? Så här låter det. Kul, va? Eller naturskildringar som ni säger i saknamn. Där får ni det. Och sen politisk satir, ja, men det kan jag göra med vänsterhanden. Så, och så lägger vi in några thrillermoment, det får jag göra med högerhanden. Och så blandar jag allt det där i en hushållsmixer. Och det är naturligtvis divertissement. Det är bagatellartad litteratur, men väldigt kul att göra. Och också bagateller kan ha sin betydelse, särskilt i samhällskritiken. Men det är ju ändå dock en roman, det är ju ingen självbiografi. För många av oss frestas ju lätt att tro att Erik Ponti är din alter ego. Liksom. Och det är han väl på ett sätt kanske, men är det lättare att ta ut svängarna
i en roman än vad du kan ta ut som kolumnist och samhällsdebattör på något sätt. Ja, naturligtvis. En kolumnist får inte ljuga. Okay. Det finns många som tror att det förhåller sig på det sättet, men principiellt får en kolumnist inte ljuga. Även om det kan ha förekommit i enstaka sammanhang. En romanförfattare får ljuga hur mycket som helst. Och dessutom ibland så skickligt att läsaren inte vet vad som är sant och vad som är lögn och vad som är nästan sant och vad som är påhitt och så vad som kan vara sant men inte är det. Så att, den där sporten att leka med verkligheten och gränserna mellan rätt och fel och sant och icke sant, det är just vad en författare kan göra och som instrument som stod mig väldigt fritt till buds när jag nu kunde skriva vad jag ville utan att vara bunden av någon serie eller någon historisk verklighet eller någonting sånt. Man får känslan när man följer Erik Ponti att man kommer bakom Jan Guillous pannben på något sätt. Ja, Erik Ponti har aldrig varit så lik mig som i de här böckerna. Nej, det känns så. Man markerat några skillnader för liksom sportens skull eller för att ändå upplysa om att påpeka det här i roman. Så att Erik Ponti bor i Sörmland, lantligt och vackert, medan jag själv bor i Uppland, lantligt och vackert. Så att det är inte helt sant. Nej. Man får känslan av att det är sant om ditt eget liv, alltså om Jan Guillous, inte Erik Pontis liv när man läser. Ja, det finns ingen anledning. Med tanke på att du lyfter sanningsbegreppet. Alltså, det finns ingen anledning att ändra så mycket på det, därför att jag har varit med om en hel del saker i livet. Ja. Du, det här är en annan sak som vi skulle kunna prata hur länge som helst om intrigen, men jag tänker på det här att det finns, romanen har ju också ett spår av liksom dagboksanteckningar får man nästan säga i det. Och det namedroppas ju en mängd mer eller mindre kändisar och skribenter och dina kollegor på olika sätt. Hur är det att skriva om sina vänner och ovänner i romanens form? Liksom? Redan Strindberg sa på sin tid, vi ses i nästa roman, din jävel. Så att det finns... Vad det gäller låga känslor av den typen så erbjuder romanskrivandet många möjligheter. Är det ett generellt nytt grepp? Därför vi har ju duktiga författarkollegor som också har... Lars Norén var väl den som började och sen har vi... Jo, det är det jag driver med delvis. Alltså den här överdrivna... Ja, du gör det, ja. Okay. Alltså, dagboksromanselementet är ytterligare ett sånt där som autofiktionen eller som naturskildringar eller som thriller. Så att, dagboksroman, då gör man så här. Och det finns mycket att skoja med om det faktiskt, eftersom en del dagboksförfattare tar sig själva på ett ohyggligt allvar. Och tror att deras reflektioner över tillvaron liksom måste gå till bevaras för mänskligheten för evigt och sånt där. Okay. Så att det finns en pretension i det där självberättandet som är väldigt skojig. Du vill sticka hål lite på det. Va? Du sticker hål lite på det. Ja, det är jag försöker i alla fall. Du, tillbaka till samtiden. Vi pratade om teologisk bildning. Det finns en amerikansk teolog som heter Tillich som talar om samtiden och uppdraget. Alltid är samtiden och uppdraget. Och det var det ju för profeterna i Gamla testamentet också. Och jag upplever nog att du också helst vill beröra samtiden. Det berörs ju många samhällsfrågor i den här boken. Övervakningen, rättssamhället, demokratifrågor, frågor kring muslimer i Sverige, inte minst. Tycker du att det är en enfaldig debatt i samhällsdebatten idag? Jo, men den... Att man springer lätt åt samma håll? Jo, men enfalden är... väl genomtänkt och fungerar. Om man tänker efter så är 95% av alla människor i Sverige, och det är rätt många som på ett eller annat sätt kan betecknas som muslimer, laglydiga.
har jobb, bidrar till samhället i väldigt hög utsträckning. Men några procent av dem har helt enkelt totalmissat integrationen i samhället och utvecklat en kriminell subkultur. Det är de där som springer runt och skjuter varandra i huvudsak. Och detta framställs gång på gång som ett ohyggligt stort samhällsproblem. Vilket det ju inte är. Om man tänker utilitaristiskt på saken. Det är inte så stort. Det är förfärligt, ja. Men om vi räknar plus och minus på det. För du har säkert lagt märke till att det talas ju till och med i debatten om det här är numera en existentiell kris. Med tanke på att vi är på den existentiella scenen, se människan. Är det här en existentiell kris? Nej, Sverige kommer inte gå under för att några tusen misslyckade gangstermänniskor springer runt och skjuter på varandra. Det är väldigt trist för nu, de skjuter ju så dåligt också. Så att de riskerar hela tiden att träffa andra som det inte är avsikten att de ska träffa. Och det är ju ett problem att vi får flera människor dör i den typen av olyckshändelser som man kan, ingenting jämfört med trafiken såklart. Nej. Men det är ändå ett obehagligt nytillskott till den farliga svenska moderna världen. Men det är ingenting som skakar grunderna i vårt samhälle. Utan de som driver det, låtsas tro det, Sverigedemokrater och andra högerfigurer, använder detta för att bygga upp en skräck som gör att man ska rösta på dem. Som lovar hårdare tag, det kommer att hjälpa. Det tror de inte. Det finns ingen politiker i Sverige, skulle jag tro, som ett ögonblick tror på fullständigt allvar att längre fängelsestraff skulle lösa problemen, de här problemen med den kriminella kulturen av särskilt slag med invandrarbakgrund som det ju handlar om. Det är väl bara ingen tror det, men man vet att om man säger det så framstår man som en kraftfull politiker och då får man röster. Kortsiktigt får man bort det från gatan problemet, men det långsiktiga kanske inte. Man får bort det från gatan så att säga. Nej, det får man inte. Man fyller på med många flera. Därför att den här onda cirkeln har utvecklats i USA inför våra ögon från 70-talet och framåt. Den amerikanska fångpopulationen, som det heter med ett sånt här sociologiskt ord, är 20 gånger större idag än på 70-talet, när den här utvecklingen mot hårdare straff, långa straff, tre gånger livstidsstraff, 78 års fängelse, den typen av domar, började komma på 70-talet under Nixon, president Nixon. Idag, med den politiken under lång tid, så är brottsligheten mångdubbelt större. Fångpopulationen är 20 gånger större än på 70-talet och består förstås i huvudsak då av etniska minoriteter. Och det är skadligt för samhället, det amerikanska samhället. Det enda det uttrycker är tanken på hämnd, alltså en sorts gammaltestamentlig syn på saken. Klassanalysen kan man väl säga att den saknas. Den saknas, utan det här är väldigt få som skriver om det. Det här är någonting som den kristna högern i USA, som är någonting helt annat än ni som sitter här, vill jag verkligen hoppas. Det är någonting som den kristna högern driver av gammaltestamentlig filosofisk grund. Den hämnande guden är ju någonting helt annat än Nya testamentets gud. Men för den kristna högern så gäller säkert den gammaltestamentliga delen av religionen i mycket högre grad. Och, våra judiska vänner kanske inte har hållit med riktigt om den jämförelsen, att det finns... Nej. Eller hur? Det finns till och med de som skulle säga att det där var på gränsen till antisemitism, vilket det ju inte var. Nej, men det finns de som säkert hade tyckt det. Eller tycker det. Det står i programmet inför det här samtalet att vårt samtal också ska handla om helgar ändamålen vilka medel som helst.
spinner ju lite på intrigen här också. Mm. Vad tycker du när helgar ändamålen medlen, och vem får så fall bestämma det? Nej, det tycker jag inte, eftersom jag försöker vara någon sorts humanist i alla fall. Ja. Men i den här romanhandlingen så har jag fört in en av huvudgestalterna som tänker vad gäller frågan om att döda andra människor. Ja. Så tänker han, Hamilton, på saken inte alls i några moraliska termer, utan han tänker operativt, som han förmodligen själv skulle uttrycka det. Om jag genom att döda 4 personer räddar livet på 10, ska jag göra det? Utan tvekan. Enkel matematik. Och den romangestalten får Erik Bonti brottas med. Och när de då inser komplikationerna så rådgör inte Hamilton så mycket med sin väliga mjukiskompis Erik Bonti om den typen av övervägande, utan han genomför det. Och sen får Erik Bonti ställas inför fait accompli, faktum. Du, jag tänkte på det när vi gick upp här på scenen. Du och jag fibblade med glasögonen och hittade inte riktigt. Och du hade också fick hålla dig. Den här boken handlar ju också om åldrande faktiskt. Mm. Och Ponti och Hamilton är ju heller inga, liksom, det är inga Stellan Skarsgård liksom i sin ungdom längre. Eller? Det är väl det enda rättvisa i livet egentligen på något sätt, att vi alla åldras och en gång ska dö. Ja, fast rättvisan i det avseendet är ju en chimär, eftersom vi åldras på så olika sätt beroende på vilken klass vi tillhör. Och vilken tillgång till sjukvård vi har, vilket beror på vår ekonomi. Så det finns... Hur tacklar du ditt eget åldrande? Jag har ju mitt sätt. Liksom, hur ser du på åldrandet generellt? Sådär? Jag blev plötsligt gammal för 4 år sedan. Bang, så. Och det var att skrivandet tog ut sin rätt, så att nerverna i ryggraden inte längre fungerar som de ska, vilket påverkar gången. Sen lyckades jag föra samman också med konststycket och bryta lårbenshalsen i ett elegant språng utöver ett betonggolv. Och konsekvensen av det där, att plötsligt året innan gick jag 8 timmar på den afrikanska savannen i 3 veckor i sträck utan att det var någon bekymmer. Och sen plötsligt så kan jag inte röra mig mer än några 100 meter. Det blir en väldigt stor förändring i livet, såklart. Och då gäller det att inte bli Jeremias, som jag skämtade om här i början, utan att försöka skildra de här förändringarna mer humoristiskt. Mm. Det finns någonting väldigt kul i att den professionella mördaren och den superspänstiga Hamilton plötsligt går med krycka. Mm. Mm. Alltså det kan finnas någonting kul i det. Och de poängerna har jag försökt utnyttja så mycket som möjligt. Mm. Så att jag skildrar de här förändringarna som komiska förvecklingar mer än som lidande. Mm. Det blir roligare att läsa på det viset också, kan jag försäkra. Ja. Du, det finns ett ställe i boken där det döstädas. Mm. Jag går i pension vid årsskiftet och har kommit på mig själv börja döstädad. Ja. Det här vill jag inte att ungarna ska rota i, eller min fru eller så här. Har du liknande tankar så där liksom? Döstädar du? Ja. Det gör jag nog, men det finns inga handlingar efter mig som jag vill liksom bränna för att någon inte skulle läsa. Ingenting sånt. Utan det är mer praktiskt att... Men det är rätt befriande. Jag blir av med massa skit. Jag går då så går jag med 2 tunga kassar med böcker och lassar av på antikvariat. För jag drunknar i böcker hela tiden. Bokhyllorna är sprängfyllda och ett klassiskt ilandsproblem. Och, ja, det får man nog säga att det är ett ilandsproblem.
jag lider av, jag har många inlandsproblem. Ja. Som jag inte gnäller så mycket över. Ja, ja. Det här var inte gnäll. Nej. Du har skrivit en fantastisk bok, välskriven, en spännande intrig. Och tiden går fort när man har trevligt, Jan. Tack för att du än en gång tog dig hit. Vi sa innan om att det var kanske, i vilken tid i ordningen har du varit här? Ja, alltså det är min 37:e eller 38:e bokmässa. Och det minst 30. För det mesta har jag varit här och ni är min favoritpublik på bokmässan. Jag känner alltid någon sorts inre lugn när jag kommer till den här platsen. För jag vet att om jag anspelar på Jeremias så är det inget problem. Men det är det överallt i det övriga samhället där vår före statsminister Göran Persson faktiskt inte kan skilja teologiskt mellan islam och kristendom. När han presenterade sin kristendom så drog han de två grundpelarna i Mohammeds reformation. Det finns inga teologiska komplikationer och jag står i ett personligt direkt förhållande till Gud och behöver inga mellanhänder. Det sa Mohammed och förändrade världen. Och det sa Göran Persson för några år sedan när han skulle vara kristen. Men Göran Ni är alltså mina favoriter, ja. Så förstår till och med det roliga i det här. Jag tror att Göran Persson trodde det var Luther han citerade. Jo, Luther och Mohammed är mycket lika. Tack för ditt författarskap. Tack för att jag får vara här. Tack.